Att bli svensk medborgare kan komma att skärpas. Det har ställts alldeles för få och för låga krav. Sveriges migrationsminister, moderaten Maria Malmer Stenegard. Den borgerliga regeringen, med samarbetspartiet Sverigedemokraterna, har kommit överens i Tido avtalet om att skärpa kraven för det svenska medborgarskapet. Det här är under utredning just nu, men om det blir verklighet så kan det bli så att man ska bo i Sverige i åtta år istället för de fem som gäller idag. Man måste också leva ett hederligt liv, kunna försörja sig själv och efter åtta år i Sverige så öppnar migrationsminister Maria Malmer Stenegard för att det kan införas skriftliga prov i hur svenska samhället fungerar och prov i svenska språket det är viktigt att du behärskar språket för att också fullt ut tillvarata dina rättigheter och skyldigheter. Då ska man absolut, tycker jag, behöva skriva ett prov för att kunna visa att man har de här färdigheterna. Att skärpa kraven för medborgarskap tror jag höjer värdet av det, men också ökar drivkrafterna för människor att integreras. Björn.